مرحبا انا علي اوك مرحبا انا تاني فيديو اسموبيل هيو مرحبا انا تيل ني ويكا واش ستوري مي هنا فيلم ها مرحبا انا تيل ريسكو ني تاغنينغ 100 Hej och välkomna till en ny vecka av det här. Nu tror jag att Alice ska komma att störa så jag kan inte prata. Hej och välkomna till en ny video, en ny vecka. Det här är allting som jag köpt. Vi var och handlade förut. Så vi ska laga lite grann och plocka undan. Det kanske inte är så jättekul. Så ni får se hur det gick för oss helt enkelt. Ja. Den. Ja, en hel, inte hel, halv. Hard rock. Halleluja! Lägg tillbaka, lägg tillbaka. Den här kostar 215. Nu har vi ätit, jättemätta, skrattar du oss? Vi har ätit och vi är jättemätta. Va? Är du mätt? Jaha, nej jag är inte så mätt men skit samma. Jag är mätt i alla fall. Jag kommer äta mer. Och precis som ni såg, vi har köpt de här ballongerna. Den. Vi har satt upp lite kameror och grejer. Så att det ska bli riktigt ordentligt. Men det är inte jag som ska möta Ali här. Och det är hans själ. Nej, det är inte min själ. Det är faktiskt hans själ. Så Ali kommer att sitta här tillsammans med Alva. Jag sitter inte där. Jag sitter Ali sitter där. Ja. Jag sitter här just nu, men jag kommer inte sitta här just nu. Jag kommer vara programledare. Du kommer program sitta här just nu. Vänta ett tag. Jag menar... Säger jag. Blablabla. Skitsamma, ta tillbaka det där. Ali sitter här just nu. Jag sitter här just nu, men jag kommer inte sitta här sen. Och Alva kommer sitta här. Och jag ska ju vara programledare. Oh, mycket bra. Oh, jag gillar programledare, det låter bra. Och där är deras priser. Så... om man vinner eller förlorar, men heter Alva... då vinner man det här. Om man vinner eller förlorar och heter Ali så vinner man det här. Tillsammans med lite glass om de vill ha det. Annars så får jag glass som betalt av mig själv. För att jag är bra programledare. Jag hoppas inte det där ljuset stör er just nu. Men vi går och hämtar alla helt enkelt. Bra, häng på. Såg ni den? Med lampan. Aj, med lampan. Kolla inte mot lampan. Jag gör så här. Det är svårt att missa. Okej, nu går vi. Alva undrade nyss vad det är för tävling för att hon vet inte exakt vad det är för tävling. Men jag ska förklara för henne. Som du vet, jag är ganska smart. Så NASA har kontaktat mig. Jag vet inte varför de skulle kontakta mig. Men de har kontaktat mig och sa... Med utbildningen? Exakt, ja. Utbildningen. NASA har kontaktat mig och sagt liksom att... men Pradip, vi tror att du är en sån här person som skulle kunna hålla den här utbildningen. Va? Utbildningen? det här tävlingen är skitbra. Vi behöver värva några stycken för att kunna göra en special grej. Okay. Säger vi. Vänta, stopp! Gå inte in. Ali, håll kvar henne. Jag glömde gömma priserna. Wow, pris 1. Pris 2. Så, det där var inte bra. Så, nu får ni komma in. Ja, nu har vi bytt till den här kameran och de här två sitter beredda. Men jag behöver bara byta om lite grann så att jag känns som en programledare. Så nu ska ni få se. Till vänster om mig har vi Alva.
Gode Maria Lea. Okay. Vem är som är programledare? Du eller jag? Till vänster om mig har vi Alva. Bla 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 bla. Sa ni. Är du 63? Ja. Okej. Okay. Igår var 62. Och till vänster om mig har vi Alva på 62 kilo som hon var igår, men idag är hon 63. Till höger om mig har vi Ali på hela 65 kilo. Stämmer. 64. 64. 64, men vi höjer upp hans också än, bara för att det var igår, han vägde sig säkert, jag vet inte riktigt. 65 kilo! Ali! Och snart ska de möta, så här kommer det gå till. Är ni också med och det står på reglerna nu? Yes. Är ni med nu, eller? Mm. Okej, bra. Alva, är du redo? Mm-hmm. Ali, är du redo? Nej. Okej, vi kör en gång. 3. 2, 1, 0, nu! Ja, ja, kom igen! Kom igen, Alva! Jag kan inte spåsa en. Alva, Alva! Kom igen! Kom igen, lite om båten. Kom igen, Alva! Jag tror på dig. Men det funkar! Jag gjorde själv! Jag gjorde själv! En!
kör av. Den som blåser ut, blåser en snabbast. Nu får ni köra, nu är det jag som kör. En snabbast, en snabbast. Två. Tre. Vinnaren! Pradip Harel! Ja, tack. Ge mig den där. Nu ska jag visa. Det går inte. Biceps. Oh. Det är inte jag. Nej, jag ska inte springa. Jag blev lite klubb. Nu till glasskameran. Kom ihåg att likea min video, dela min video och subba på min kanal om du tycker att det är något vettigt jag håller på med. Så ses vi snart igen. Hejdå!